Hur djupt det är att komma till Herrens tempelgård, där Herrens trogna blommar som liljor i hans vård. Sången 34. Och orkar du stå upp så gör det, annars sitter du kvar. Vi står upp som orkar. Du ser hela denna blombukett som står inför dig här i tältkyrkan. Tack för din ande som verkligen ska beröra oss denna förmiddag också. Herre, vi är inte färdiga än och därför väntar vi oss mycket ifrån dig denna söndag förmiddag också. Tack för att vi från början får överlåta oss på nytt åt dig. Tack Herre Jesus för din välsignelse över var och en. I Jesu Kristi namn. Amen. Varsågoda och sitt. Välkomna alla i tältet och hela området och ni i närradiokyrkan och på webben. Jag blev påmind i morse om en profetia som uttalades för många år sedan, sades det.
då var det ju tallarna som var i centrum här, så sades det att från denna plats ska evangeliet gå ut över hela världen. Och vem kunde fatta det då mellan träden här? Men nu är det så. Till jordens yttersta gräns, sa Jesus. Välkomna Karina och Urban Ringbäck. Så jätteroligt att ni är här med oss. Och jag kan väl säga vem det beror på lite grann. Det är Eva och Björn Eliasson. Var är det ni sitter? Där sitter ni, ja. Det är så gott när vi kan samverka så här. Doris Danielsson, en av alla goda präster som jag får arbeta ihop med. Du kommer att läsa ett inledningsord alldeles strax här. Ja, du gör det nu. Det var strax, kan man väl säga. Ja. Jag tänkte läsa egentligen bara två verser. Ur Matteus evangeliet, 7:e kapitel, verserna 13 och 14. Och det är när Jesus närmar sig slutet på bergspredikan. Gå in genom den trånga porten. Ty den port är vid och den väg är bred som leder till fördärvet. Och det är många som går in genom den. Men den port är trång och den väg är smal som leder till livet. Och det är få som finner den. Jag har konstaterat att varje dag så gör vi en väldigt massa med val. Från det att vi slår upp ögonen när vi vaknar tills vi somnar på kvällen. Alla de här småvalen blir en del av vår livsväg. En del blir större och en del är så små så att vi inte märker av dem. Men alla är det en del av vår livsväg. De flesta av oss reflekterar nog inte över vilka val vi har gjort redan innan vi öppnar kylskåpsdörren för att äta frukost. Men det här med att göra ett val, det handlar ju oftast om att välja bort någonting, inte att välja till någonting. Det här blev väldigt tydligt för mig när mina barn skulle välja gymnasieutbildning. För vad skulle de välja? Vad skulle de välja för inriktning? Och vilka kurser skulle de välja? Om det fanns 4-5 kurser som var intressanta så var de ju tvungna att välja bort 2. För det går den som kanske var den intressantaste. Och visst är det väldigt mycket som vi människor tycker är intressant som vi väljer bort. Och jag säger inte att vi väljer bort någonting för att leva nära Jesus. Utan jag säger att vi väljer det. Sen så kan det vara så att någonting som ser ut att vara roligt kanske inte är så roligt. Men egentligen så handlar det ju om vad behöver vi för att leva så att vi ärar Gud, så att vi ärar Jesus. Vad behöver vi för att leva som en lärjung i samhället? Men inte av den, utan i en gemenskap med Jesus som kraftkälla och kompassnål. Och vi förväntas ju inte leva på någon elitnivå. Det kan vi väl lugnt säga. Utan vi behöver vara de här förebedjar. Vi behöver vara de som lyfter. De som finns. Och ibland så är livet väldigt förvirrat. Och jag har barn som orienterar. Och då brukar de säga så här. Att då är det bara att stanna upp och passa kartan. Det vill säga, stanna upp, se på livet där jag är och lever. Och försöka upptäcka var Jesus är för att ta rygg på honom. Och det här är det okej att göra om och om igen. För det är svårt.
kan vara besvärligt att följa Jesus. Men vi får komma tillbaka gång på gång och snurra runt på livets små vägar helt enkelt. Men om vi hela tiden strävar efter att följa honom, så kommer vi i vårt inre att bli mer och mer lika honom. För det är vårt hjärtas samtal med Jesus som leder oss att bli mer och mer lika vår frälsare. Låt oss be. Jesus, öppna våra ögon så att vi kan se dig i vår vardag och trygg på dig. Livets väg kan vara både krokig och kuperad och vägskälen många. Led oss på den smala vägen så att vi blir mer och mer förvandlas till din avbild och tillsammans får verka för ditt rikets utbredning. Vi ber att dagens möte ska röra vid våra hjärtan och visa på en enhet och en klarsyn i Kristus. Amen. Nu ska vi se, är det någon som har sett var jag har lagt bönämnena för den här samlingen? Jag återkommer. Är det där? Fint. Tänkte på ordet också som har ringt hela veckan. Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Då ska vi samlas i bön igen. Det är alltid några bönämnen i bönekrukan och det talar om att vi känner att det fungerar. Ska vi se. Bed för en ung familj där det är kaos. Bed för en flicka på 5 år som har en hjärntumör. Är behandlad men mår inte bra. Bed för en syster som mår mycket dåligt fysiskt såväl psykiskt. Hon behöver verkligen uppleva kraft och helande. Hon orkar inte mer. Hjälp. Önska förbön för 2 kvinnor som har problem med sin hälsa. Denna kvinnan är svag efter en tids sjukdom och vi ber att krafterna ska komma tillbaka och att hon ska bli friskare. Den andra kvinnan kämpar med hjärt- och magproblem. Ber att Herren griper in och helar. Tänk vad gott att inte vi behöver bära detta. Tänk vad vi har lagt ner mycket vid korset den här veckan också. Nu ber vi. Ja, Herre, jag kommer med flickan först, Herre. Denna lilla tös som har det så tufft och för föräldrar och familj. Herre Jesus, rör vid denna 5-åriga flickan. Herre, Herre, låt det få bli ett under för hela sammanhanget. Vi tackar dig för att du är barnavännen framför andra. Ta upp henne i din famn denna förmiddag, Jesus. Och tala om för henne att du har all makt. Och så ser du familjen där det är kaos. Och det är du mästare på, Jesus. Du är mästare på kaotiska sammanhang. Kom in i just denna familj, denna söndag förmiddag. Och skapa din frid. Och kanske du säger som du gjorde hos Sackeus, idag har frälsning vederfarits detta hus i Jesu namn. Och så vet du om den här systern som mår dåligt psykiskt och fysiskt. Att få uppleva levande och helande kraft ifrån dig. Herre Jesus, vi väntar och får höra på resultatet ifrån din underbara nåd. Välsigna just den kvinnan. Och så dessa andra 2 då som har problem med sin hälsa, psykiskt och fysiskt. Herre, du sa vid ett tillfälle, jag gör hela människan frisk. Och det lyfter vi fram, Herre Jesus, i ditt namn. Amen. Innan vi ber en välsignelsebön för er som ska medverka så vill vi här säga ett tack. Först och främst till Gud att vi fick denna veckan. Att vi har upplevt enhet och beskydd som vi har bett om.
Och att det har varit på ordets grund. Varje samling så har det varit ny mat som vi har behövt. Och jag börjar att säga tack till markägaren för att vi fick slå upp tältet och för att vi får parkera och allt detta. Och Emanuel och Sara, tack så att vi kan följa på YouTube vad vi har fått. Mycket stort tack. Förebedjare som troget har tjänat. Och alla funktionärer, hörde du att ditt namn var med där? Alla. Så att jag inte glömmer någon. Du är rikt välsignad ifrån Herren för din trohet. I barnladan, i tält, kök och på parkering. Vi behövs tillsammans. Mikael, ska du komma fram och prata om tältdrivningen? Det är arbete kvar också när konferensen är... Hej! Jag ser att det är många som är lite arbetssugna här. Ja. Så att efter gudstjänsten här och vi har intagit våra lunch så finns det jättestora möjligheter för de som är sugna på att hjälpa till att plocka ut, köra ut alla bänkar och plocka ner tältet förhoppningsvis om det nu torkar upp här. Ni som tänker hjälpa till med det här får naturligtvis äta gratis. Ni behöver inte betala för lunchen utan den bjuder vi naturligtvis på. Så jag hoppas att vi blir många som hjälper till om en stund. Tack! Ja, då säger jag redan nu smaklig måltid till alla er. Carina och Urban, ska ni komma fram här så ber vi en välsignelsebön för så får ni fortsätta sjunga och förkunna. Och sen om en liten stund så tackar jag för ett förslag på en offersång. Så kan man väl säga. Jaha, vill du att vi ska ta den nu? Nej. Vi ber välsignelse över er. Så. Ja, Herre, tack för att vi som vi alltid gör ber om välsignelse över dina tjänare här. Tack för att vi fick glädjen att få lyssna och träffa dem denna förmiddag. Tack för att det också blir att vi minns sången från våra barnaår, Herre. Tack för rik välsignelse och smörjelse över Urban och Carina. I Jesu namn. Amen. Varsågoda. Måste ta in rummet här. Fantastiskt att få se er alla. Och få komma in i den här konferensen. Mäktigt. Jättemäktigt. Vi åkte hemifrån i glädje i morse. Och förväntan. Verkligen. Alltså undra hur det här ska se ut. Ska det se ut så här? Nej. Om du fortsätter att prata så där vackert. Så. Det blir bra, förstår du. Alltså, Urban gick och nynna på en sång i morse så sa vi, nej men vi får ta den idag va? Är det så? Ja, den är ju så underbar. Jag vet att ni har sjungit väldigt här och det märktes på första sången redan hur djupt det är att komma att det här är en sjungande skara. Nej. Vänta. Jag har kraft i rösten så jag kan så. Övermanna den där stativet. Nu! Här ska ni få sjunga, så här låter den och ni, jag tror ni känner igen den. Ära, ära, halleluja. Ära, ära, halleluja. Ära, ära, halleluja. Guds rike tågar fram. Artur Eriksson heter han. Är det, går ljudet ut på gitarr också? Bra, härligt. Han skrev en makalös text på den här sången. Det ju, kommer ju från, tror jag, amerikanska inbördeskriget. Och det är ju inte allt sånt man vill hylla direkt med en sån här sång. Men han gjorde om det till Guds rike, Guds sanning, Guds kärlek, Guds frälsning tågar fram. Det problemet är bara att komma ihåg när man ska sjunga vad där i slutet. Vi försöker sticka in det ordet. Och så när vi kommer till den versen, då sjunger ni med allihopa. Ära, ära, alla, efter varje vers. För så här skrev Arthur. Ja, vi har sett Guds rike komma genom seklers natt och dag.
miljoner människor fångats utav andens helga lag. Men vi väntar efter mer av Guds härlighet och kraft. Guds sanning tågar fram. Och vi hör nu då. Ära, ära, halleluja. Ära, ära, halleluja. Ära, ära, halleluja. Guds sanning tågar fram. Så kommer nästa här. Under gyllne aftonskyar och när klarögd sol går upp har vi lyssnat till en hälsning om en framtid och ett hopp. Ifrån änglars myriader ljöd en sång så underbar. Guds frälsning tågar fram. Ära, ära, halleluja. Trampad, när en syster lider nöd och när barnet fäller tårar utan skydd och utan bröd. Där ska rikets lurar skalla, där ska händer sträckas fram. Därför att Guds kärlek tågar. Nu är det dags att stå tycker jag. Ära, ära, halleluja. Så får ni sjunga med. Lyft din blick mot det som väntar. Skåda framåt dagen gry. Fridens första gav oss striden som ett heligt äventyr. Alla bojor snart ska brista. Skapelsen blir född på nytt. Guds rike tågar fram. Ära, ära, där slog vi an en liten ton till det budskap som vi har känt lagts på våra hjärtan för den här sista gudstjänsten i Edsvära veckan med Guds ord i centrum. Och då kom ett bibelord och ett sammanhang som finns återkommer, och jag säger bara ett enda ord så har ni fått ett tema: upprättelse. Upprättelse. Vi ska ta en liten bibelresa i en sång som heter Den röda tråden. Upprättelsen är ju en del utav befrielsen, frälsningen. Och här kommer berättelsen om ett folk. Där. I det mörkaste av mörker, i det enklaste av hus, bakom blodbestrukna dörrar har det tänts ett hoppets ljus. Där bor ett folk som saknat frihet, men som återfått sitt hopp efter sekler av förnedring. Är nu tid att vakna upp. I kontrast emot det gråa
mot det meningslösa råa, så lyser klart och tydligt blodets färg. Det är något märkligt med det blodet, det är skydd men också modet att våga resa sig och gå mot framtiden. Att våga resa sig och gå mot friheten. Och nu följer vi med folket i Egypten ända till Jeriko, där en prostituerad kvinna får uppleva det här. I en annan del av världen, efter 40 långa år, binds ett snöre i ett fönster, bes en hemlig bön om nåd. I ett litet rum i muren bor hon som aldrig har hört till, hon som köpts för att förnedras, en som man gör med som man vill. Men i kontrast mot det gråa, mot det meningslösa råa, så lyser klart och tydligt blodets färg. I den enkla tunna tråden syns den ofattbara nåden som kan rädda liv och flytta rädslans berg. Den röda tråden, den ofattbara nåden, den röda tråden, den ofattbara nåden som löper genom tid och rum. Den röda trådens evangelium. Och nu är vi här 2023 på Edsvära veckan, i den här tiden i världen. Tänk hur skört ett liv kan vara, det kan hänga på en tråd. Alla dörrar verkar stängda och vi famlar efter råd. Det gäller oss, det gäller världen, det är så mycket som gått fel, och vi söker efter något som gör oss och världen hel. I kontrast mot det gråa, mot det meningslösa råa, så lyser klart och tydligt blodets färg. I den enkla tunna tråden syns den ofattbara nåden som kan rädda liv och flytta rädslans värld. Den röda tråden, den ofattbara nåden, den ofattbara nåden som löper genom tid och rum. Den röda trådens evangelium. Amen.
Vi ska ta en sång till som innan vi ska få något att sjunga tillsammans. Och du hörs inte. Jag hörs inte, men jag sjunger himlen. När jag sjunger, sjunger himlen, sjunger himlen, då sjunger jag. Mitt i natten sjunger stjärnor och morgonljuset sjunger dag. När mitt hjärta vill Guds ära, när Guds ära blir min sång, ja då sjunger hela livet samma lovsång gång på gång. När vi delar vad vi funnit blir det mer av samma slag. När vi visar vad vi vunnit, ja då gryr en glädjedag. När vi sjunger ut vår längtan, när vi lever ut vårt hopp, går vårt budskap att begripa och det andliga får råd. När Guds kärlek blir till handling, då kan tro förflytta berg. Då föds hoppet om förvandling, hela livet skiftar färg. Då kan världen våga hoppas, ja då lyser löftet klart. För när fikonträdet knoppas, ja då blir det sommar snart. För när fikonträdet knoppas, ja då blir det sommar snart. Ja, just det. Du som hör på närradion, ta fram din penna så ska du få swishnumret. 123-148-0953. Jag ska säga det en gång till sen. Nu ska vi ta upp ett tackoffer till Herren i vårt högtidsmöte här. Och så sjunga 71. Och som ni vet så finns det swishnummer lite varstans här i tältkyrkan också. 123-148-0953. Och så sången nummer 71 sjunger vi. Karina. Det finns vatten här redan idag. Sen har vi det. När den evigt klara morgon gryr med sol och helgdags frid, och när sabbat ut i himlen ringer sig, skall och jag med Herrens folk igenom pärlen gå fri, för att vara med utan någon med mig. När Guds röst till välkomst
utav alla folk och stammar samlas där en skara stor. Ut i högt i sjuka stan på Sirens väg. Även sämste sonen som i främlingslandet vill se på. Får då vara med och luta himlens väg. När Guds röst till människans jubler. När Guds röst till människans jubler. När Guds röst till människans jubler. Ska jag glada vita tonen glad från vår. Och då glädjen brusar väl. Sista versen. Och då glädjen brusar väldigt ut i sång och här på spel. Och vår konungs kärlighet blir skön för spår. Skall och jag fast inte till mig själv om något får taga nu. Dubbel sället och Jesu välkom två. När Guds röst till välkom. Välsignelse över dessa gåvor och tack för att vi vet att du älskar en glad givare. Tack Herre, hjälp oss som Edsvära vecka att förvalta gåvorna som har kommit in just nu. Och tack Herre Jesus för att vi har en framtid och ett hopp. Och det är det du som har betalt allt sammans Jesus. Tack för att du välsignar varje givare. Amen. Tack. Då så fortsätter vi. Jag fick en hälsning från Anders Jaktlund att det är svårt att komma efter oss. Men var frimodig, sa han. Och så tänkte vi så här att ni vet ju att vi har arbetat ihop väldigt mycket kring Minns du sången. Vi ska faktiskt ut och turnera upp till Norrland, våra hemtrakter, om några veckor. Men jag tänkte det är ingen idé att ta upp riktigt den där Minns du sången kampen, för den var, jag har hört att det var så fantastiskt bra. Vi har med oss lite egna sånger som ni märker, som ni aldrig har hört förr kanske. Men det är ju så att en gång sjöngs de där gamla sångerna för första gången. Vilken tur att de skrevs, eller hur? Så det är bra att vi får fortsätta också att tillsammans med många andra sjunga, skriva sånger till Herrens ära. För det behövs i vår tid. Sånger om hopp och tro, kärlek, om Guds nåd. Och innan jag säger några ord om det här ämnet så ska vi sjunga en sång som heter Åt himlens håll. Den, va? Och det är inte frågan om att vi inte förstår att allt är inte fullkomligt. Varken i kyrka eller samhälle i vår värld. Det är mycket som är trasigt. Men mitt i det kan vi få vara med och ta ett steg i riktning emot Guds rike, emot himmel och härlighet. Och det kan du få göra som inte har gjort ett första steg. Precis som det har skrivits en sång för första gången så kan du få ta ett första steg i den riktningen. Och har du satt dig ner så kan du få resa dig upp och fortsätta vandringen åt himlens håll.
De möttes i försoning efter långa bittra år. De vågade ta risken att blotta sina sår. Och läkningen fick börja i ett uppriktigt förlåt. En ny gemenskap vattnas utav ömsesidig gråt. Ja, det skedde ett stort under, men ändå tog det tid. För det var inte himlen än, men ett steg på vägen dit. Efter år av grymma strider kunde världen andas ut. Miljoner hade dödats innan helvetet tog slut. Ja, man reste sig från borden och man tog i hand och lo. Det var glädje trots all sorgen över alla de som dog. Men innan fredens dag var över kom det rapporter om nytt våld. För det var inte himlen än, men ett steg åt himlens håll. Vi sjöng vårt halleluja i en atmosfär av bön. Och glädjen, den var äkta, och gemenskapen var skön. Ja, vi sa till varandra, det här är himmelen på jord. Men dagarna som följde fick vi ändra några ord. För fast himlen kändes nära och allting under Guds kontroll, så var det inte himlen än, men ett steg åt himlens håll. När inte allt är som det borde, utan bara som det är, får vi ta ett steg i taget och känna hur det bär. Framtidstron och hoppet börjar sjunka ner mot noll. Behövs ett folk som vågar. Behövs ett folk som vågar. Behövs ett folk som vågar ta ett steg åt himlens Man blir lite knäsvag och stå på en sån här plats som har en 81-årig historia. Och den historien har i mycket handlar om att låta Guds ord få bli förkunnat i på slätta, är det som ni säger här. Jag försöker. Förlåt om det inte varit så bra.
Men nu går vi till Bibeln. Och jag vill läsa först ett par bibelord. Och det här är från Jesaja 61. Jesaja 61. Ni kommer att känna igen den här, fast inte riktigt ordföljden. Men ni kommer att känna igen det, tror jag, från ett annat ställe i Nya testamentet i början här. Herren Guds ande är över mig, för Herren har smort mig till att förkunna glädjebudskap för det ödmjuka. Han har sänt mig att förbinda dem som har förkrossade hjärtan, att utropa frihet för det fångna och befrielse för det bundna, att förkunna ett nådens år från Herren och en hämndens dag från vår Gud, att trösta alla sörjande, ge det sörjande i Sion huvudprydnad istället för aska, glädjens olja istället för sorg, lovsångsdräkt istället för en modfälld ande. Och det ska kallas rättfärdighetens terebinter, planterad av Herren till hans förhärligande. Det ska bygga upp gamla ruiner, som upp och upprätta det som förr legat öde. Det ska bygga upp ruinstäderna igen, platser som varit öde i generation efter generation. Och så nu hoppar jag till ett ord som kan tyckas vara långt ifrån, men det tycker jag inte det. Och vi går till andra Timoteusbrevets 3:16. Hela skriften är utandad av Gud och nyttig till undervisning, till rättavisning, upprättelse och fostran i rättfärdighet. Så att Guds människan blir fullt färdig, väl rustad för varje god gärning. I båda de här texterna så finns det där lilla ordet som jag nämnde i början. Upprättelse. Upprättelse. Och det är bland annat den kraften som bor i Guds ord, i Guds tilltal in i våra liv. Det är kraft till upprättelse. Och det gäller både individ, gemenskap. Vi kan tala om nationellt och vi kan till och med tala om globalt. Vi kan tala om hela skapelsens upprättelse. Nu ska jag bara tala om det i två aspekter. Om människans upprättelse och skapelsens upprättelse. Och det får bli, hoppas jag, ett hoppfullt ord till oss när vi går och åker hem ifrån Edsvära veckan till våra fortsatta liv. Till att fortsätta lyssna på de inte alltför upplyftande nyheterna, dagarna som kommer, eller väderleksrapporterna, eller vad det nu är för någonting. Människans upprättelse, man kan säga att det ingår i hela det paketet som kommer ifrån himlen och som kallas för frälsningen, räddningen. Vi har ju ibland fått lite för oss att frälsning, det är något som sker liksom i ett ögonblick, i ett möte, kanske i ett väckelsemöte, så, och inte minst i den här miljön. Men det ingår ju en helhetssyn på människans upprättelse i det Gud vill göra med oss. Här, lyssna nu på vad psalm 40 säger. Länge väntar jag på Herren, säger David. Han böjde sig ner till mig. Där började. Började inte med att han sträckte sig upp, utan Herren böjde sig ner till honom.
Det är hela evangeliet, nej, åtminstone början på evangeliet, att Gud stiger ner, eller hur? Inte att vi kliver upp. Och han hörde mitt rop. Han drog mig upp ur fördärvets grop. Och i den här översättningen jag läser, ur slam och dy. Men då tänker man, är det slut? Nu är man räddad. Det är väl det går ut på. Men det fortsätter. Han ställde mina fötter på fast mark. Mina steg gjorde han trygga. Och han la i min mun en ny sång. En lovsång till vår Gud. Jag ser framför mig en som kravlar med lerig och dann. Och försöker hålla sig fast på en klippa. Men som får hjälp. Att sakta resa sig upp, tvätta bort leran från sina kläder, stå med full och sen börja gå i en ny riktning. Inte neråt, inte ner i gropen, utan uppåt. Och sen börja sjunga. Och vet ni vad som händer när man sjunger om man gör det på rätt sätt? Man märker ju att det blir mycket bättre när man står rak. Man är upprättad. Man har fått en ny sång i sitt liv. Han vill inte bara rädda ifrån någonting, utan rädda till någonting. Till ett upprättat liv, immens i värdighet, värde och värdighet. Det är väl väldigt viktigt på en gång säga att det kan ju snudda vid det där med att man reser sig upp i sin fulla längd och liksom att man pumpar upp sig själv. Att det liksom handlar om det som Bibeln kallar för högmod. Men högmod, det är när vi försöker göra oss till något större än vad vi är. Men upprättelse, det är när Gud gör oss till de vi verkligen är. Det är skillnaden. Är det okej? Okay? Att resa oss i vår fulla längd. Men vi behöver inte in med klackar i skorna. Vi behöver inte försöka hitta pedestaler och kliva på. Det räcker att stå på den här jorden med fast mark under fötterna i vår fulla längd och lovprisa och ära Gud med våra ord och med vårat liv. Jesus krympte inte människor, han upprättade människor. Synden, ondskan, det förkrymper oss människor. Redan i fjärde kapitlet i första Mosebok, så när Kain, ni vet, har begått sitt brodermord, så står det, vad säger Gud, varför sänker du blicken? Och det gör man ju när man har liksom, man sårat sig själv, sårat andra, när ens liv liksom och värdigheten har liksom gått förlorad, då krymper man. Och man tittar neråt, man höjer inte blicken. Men när Jesus kom så sänkte han sig ner och mötte vår blick. Och så reser han människor upp. När Jesus kom till sin hemstad så kom han ju med psalm 61. Det var den, säkert den i ordningen som lästes i de välstrukturerade synagogsgudstjänsterna. Och det var så att kom han som liksom gäst lite utifrån, han var ju på ett sätt på hemmabana, men det var ändå stor, det var stor uppståndelse att Jesus, hemmasonen, som det redan spreds märkliga rykten om, var där. Och så brukade man, fanns det den sista läsningen, så lät man gästen, och där hände det där. Att Jesus kliver, han sätter sig ner, läser, tar in rummet och allas ögon riktas emot honom. Redan där händer det någonting i dem. Och så läser han början utav det här. Han stannar väldigt snabbt. Han slutar ju där innan
hämndens dag till vår Gud, från vår Gud. Jag ska återkomma i slutet till detta. Men sen fortsätter texten. Så det här är vad Jesus öste ur för källa i sin programförklaring för varför han kom till den här världen. Och då fortsätter han den här texten, alltså, som Jesus öste ur, med de där orden: ge det sörjande i Sion huvudprydnad istället för aska, glädjens olja istället för sorg, lovsångsdräkt istället för en mordfälld ande, och de ska kallas rättfärdighetens terebinter. Jag ska stanna en stund inför de här tre uttrycken: huvudprydnad istället för aska, lovsångsdräkt istället för modfälldhet och rättfärdighetens terebinter. Det är en bibelstudievecka det här, så vi kan få gräva lite märkligheter, för det är så mycket fantastiskt i Bibeln att upptäcka gång på gång. Och något av det här upptäckte jag faktiskt förra veckan. Säck och aska känner vi ju till. Vi har hört uttrycket. Det har ju tagits in i svenskan, så att vi har hört det. Det kommer ju ifrån Bibelns uttryck, eller Bibelns och den bibliska tidens uttryck för sorg, förtvivlan, självförakt. När man drabbats av något utifrån, som sjukdom, krig eller katastrofer, eller ibland när man insett att man själv misslyckats grundligt med sitt liv och behöver liksom, och man ångrar sig, man sörjer. Alla de där uttrycken för när liksom livet går sönder i det man möter utifrån eller det som kommer inifrån. Och man, då satte man sig, liksom, då rev man sönder sina kläder, klär sig i ett otäckt säcktyg utav gethår som rev och slet och kliade och var obehagligt. Och det klädde man sig på, och så satte man sig ner och så öste man aska över sig. Vilket elände, men vilket starkt uttryck för förtvivlan och sorg över mänsklig förnedring, säck och aska. Jag tycker det är mycket säck och aska i vår tid. Det är förfärligt vad som går över världen. Förfärligt med alla som drunknar i Medelhavet. Det är förfärligt med alla som dör onödigt, unga ryska pojkar som skickas ut, som slaktas, ukrainska ungdomar och som i blomman av sitt liv, som får ge sig i något helt onödigt som inte borde finnas, men som har följt oss genom historien. Och gång på gång tror vi att nu är det över, men så blir det säck och aska igen. Och så kommer Jesus och Guds ordet till oss. Och så säger den: du ska få huvudprydnad istället för aska, lovsångsdräkt istället för modfälldhet. Rättorni ska bli, kallas rättfärdighetens terebinter. Vad är detta för någonting? Jag tror att det huvudprydnad. Om man sätter på sig en riktigt fin hatt. Förlåt mig. Jag skulle ju inte lämna den här platsen, sa jag till ljudteknikerna. Det här passar inte mig egentligen, för jag ser så illa ut i mössa. Särskilt när jag tar av den och håret spretar åt alla håll. Men jag har ju sett på andra som sätter på sig med stolthet en huvudprydnad. Och så är det precis som om man reser på sig i sin fulla längd och blir rak i ryggen. Det har ju att göra med att man vill inte tappa mössan. Förresten, vet ni vad de kallar mig i Skåne? Urban turban. Turban. Urban turban.
på skånska, det klarar jag inte av att säga, det var inte fint, men det var, men man hade ju ofta, och man har ofta i östen och i syd, någonting på huvudet som verkligen kräver att man går där och balanserar, och man går där, och det är när det är en högtid ett uttryck för att här går en som är stolt över att få vara med, vara inkluderad, få gå till fest. Livet är på topp. Mitt i elände och allt så kan du och jag få klä av oss askan, klä av oss menar jag säcktyget, och tvätta oss rena från askan och få en huvudprydnad och en lovsångsdräkt istället för den eländiga säck. Huvudprydnad igen och aska. Jag läste att i hebreiskan så är det samma bokstäver i de två, så det är en ordlek. Det brukar vi göteborgare hålla på med, men de har sällan något djupare budskap. Här har det ett djupt budskap. Här är liksom, så låter liksom skriften flytta på bokstäverna i en negativ bestämmelse, aska, till en positiv bestämmelse. Du får en högtidsdräkt, en huvudprydnad. Du kan resa dig som människa, upprättad för att tjäna Gud, den högste. Det är fina grejer. Det är fina grejer. Jag tänker på alla de här, jag läste här, jag hörde igår om de här diagnoserna, vet, alla jagar efter diagnoser och kräver, får jag bara klart för mig vad det är för fel på mig, om några bokstäver som säger det. Nu ska jag inte säga att det inte är, ibland är väldigt bra att få reda på det, får kallas vad det vill, men det är massor av människor nu som börjar upptäcka att man har fått en bokstavskombination över sitt liv som man egentligen inte vill ha och bära på hela livet, för man blir liksom den där, vad det nu är för någonting. Men himlen kan hjälpa dig att se din verkliga identitet. Jag ger dig en huvudprydnad. Gör dig tacksam över att du får vara människa på den här jorden. Och att du är utvald utav himmelens Gud för att tjäna honom. Ska vi ta terebinten också då? Visste ni att från terebint kommer det ordet terpentin? Det är väl inte så där som fruktansvärt, det här blir jättesalig över att höra. Men när jag fortsatte att läsa om terebinten, den är ju ofta en låg buske. Men den terebintet talar som här, den reser sig 6 meter upp och blir ett mycket vackert träd. Och ur det kommer en underbar olja. En olja ut vilken som man kan göra ett rengöringsmedel som man blir ren. Ur vilken man kan göra en parfym som man luktar gott. Och av vilket man kan göra en lampolja som man kan lysa klart. Det är rättfärdighetens terebint. Det vill Gud göra av ditt liv. Du kan få bli renad ifrån aska, ifrån allt det som du kanske drabbats av eller handlat fel. Du kan få börja dofta Kristusdoften som det talas om i Nya Testamentet. Och du kan få vara med och lysa och skina med Guds ljuset ifrån himlen. Upprättelse. Och upprättelse behöver inte bara ske en gång. Den kan ske en gång till. Den kan ske igen. Vi kan behöva, om vi faller efter vägen. Det är ju mänskligt där, säger han. Res dig upp till ordet, säger. Det är gudomligt där. Om du faller en gång till, res dig upp, ligg aldrig still. Gud av nåd dig, hjälp, frälsa vill. Sjung, halleluja. Sjung, halleluja. Det blir bättre och bättre dag för dag. Synes vägen stundom lång, stäm då upp en ljuvlig sång. Sjung, jag sjung, halleluja.
Lyssna på SR Play om familjen Öst för övrigt, som berättar berättelsen om den sjungande familjen, om både deras tragedier, men där finns berättelsen om Kalle Öst som från att varit längst ner i djupet och botten blir upprättad och har spridit de här och gett oss de här underbara sångerna. Några ord om skapelsens upprättelse. Har jag hållit på för länge? Det var väldigt uppmuntrande, tycker jag. Det känns att ni har kvar lite grann av den här härliga kulturen utav att man kan stämma in och man kan det är inte alldeles tyst i Edsvära. Det är härligt. Ni kan säga ett amen här var. Det här är ju Guds ord till oss. Men, och allt folket sa amen. Just det, underbart. Det finns någonting i den här texten som ändå säger mig att det inte bara handlar om personlig upprättelse. När det talas om städer, samhällen som legat i ruiner ifrån släkte till släkte. Det talas om också ett samhälle i säck och aska. Och nu lever vi i ett samhälle där det finns så mycket gott och som fortfarande fungerar. Men visst känner man hur nedbrytande krafter hela tiden håller på att vilja fördärva vårt samhälle, vårt värld. Som vill skjuta goda värderingar i sank så att vi blir liksom utsatta på ett sätt som folk. Och nu vet och kanske blir vi påminna plötsligt att vi sitter inte så säkert i vår båt som vi trodde att vi gjorde här uppe i Nord. Jag tror att individens upprättelse hör ihop med skapelsens upprättelse. Det tror jag är bibliskt. Och det finns en underbar liten berättelse i Apostlagärningarna. Det är när en lam man sitter där vid sköna porten, ni vet. Och så kommer Petrus och Johannes dit för bönen. Och så händer det där att han vill ha en allmosa. Och så säger Petrus, silver och guld har jag inte, men det har det ger jag dig. I Jesu Nazarens namn, stå upp och gå. Och han tar honom i handen och upprättar honom. Och han reser sig upp och börjar gå och springa och jubla. Och det blir en uppståndelse utan dess like. Och det är ju i sig en fantastisk berättelse om att Gud kan göra under i våra liv. Låt oss tro på det. Till ande, själ och kropp så kan Gud upprätta. Namnet Jesus har den styrkan. Men det intressanta är att nu börjar Petrus att predika. Och när han predikar så börjar han tala om någonting. Ja, han börjar alltså med den här mannens upprättelse. Genom tron på hans namn har det namnet gett styrka åt mannen som ni ser här och som ni känner. Vilken trovärdighet i hela storyn. Liksom, va? Nu vet jag, bröder, ni handlar i okunnighet, ni liksom era ledare. Det var alltså när man hade dödat Jesus. Men på så sätt har Gud låtit det gå i uppfyllelse som han förutsagt genom alla sina profeter. Att hans messias skulle lida. Ångra er därför och vänd om så att era synder blir utplånade. Då ska den tid komma från Herren då vi får vila ut. Och han ska sända er den messias som han har bestämt, Jesus. Fast himlen måste behålla honom till den dag då allt det blir upprättat som Gud har förkunnat genom sina heliga profeter från tidernas början. Nu har vi ju inte tid att gå igenom allt vad Gud har förkunnat genom sina heliga profeter. Men bara tänk på vad här ordet innebär. Att det kommer en tid av upprättelse
när Jesus lämnar återigen sin himmel och stiger ner på den här jorden. Detta talar Bibeln om, bara Nya Testamentet 318 gånger. Och vad det är som ska ske då, ja, det är ingen av oss som har lyckats reda ut det fullkomligt. Hur många lakan vi än har brett ut och försökt att få ordning på det här, så är det ett underbart hemlighet och ett mysterium. Men vi vet att allt som Gud har tänkt för vår värld, för sin kyrka och för faktiskt för skapelsen, som ska, det ska upprättas igen. Hur tokigt det än går på vägen dit, så har inte Gud gett upp, utan han kommer på skyar. För, och då står det också att då ska vi lyfta upp våra huvuden och resa oss upp, för då kommer befrielsen. Då har du upprättelsen igen och kopplingen mellan människans, individens upprättelse och hela skapelsens upprättelse. Ja, nu får ni ta med er det här hem. När jag bodde i Hässleholm, jag är väldigt glad att ha min kollega Sören och Lisa, min kollegor till oss, Karina och mig. Vi fick jobba några underbara år i den staden och den församlingen. Men det hände en liten kul grej där som jag har tänkt på inför den här gudstjänsten. Det var så att vi hade en väldigt driftig tjej bland ungdomarna som läste, jag tror ni idag har en tre topputbildningar och jobbar som läkare idag nere i Växjö. Men då så studerade hon hejvilt. Och sen jobbade hon extra. Det fanns ett regemente där på andra sidan stan. Och där jobbade hon något med något administrativt för att få pengar till utbildningen. Och hon var ut, och en gång kom hon hem på eftermiddagen. Hon var så trött efter både studier och arbete. Så hon somnar. Och så visste hon att hon måste vara på jobbet 8 dagen därpå. Så vaknar hon och så ser hon att klockan är 7:40. Och hon vet att hon måste vara på plats där. Och det är långt att cykla. Hon springer ut, hon kastar sig på cykeln och cyklar i grådasket allt vad hon kan. Så hon kommer fram svettig och rann och ropar till vakten. Ja, jag är lite sen, men nu är jag här. Och vakten tittar ut och säger, vad i all världen menar du? Har du inte blandat ihop det? Det är 8 på kvällen nu. Det är inte 8 på morgonen. Hon hade tolkat tecknen på att det mörknade tvärtom. Hon hade sett liksom det som gryningsljus, som istället för skymningsljus. Och om man vänder på hela den historien, så tror jag det är många som trampar fram och inte ser tecknen på att ljuset och morgonen är på väg. För dig och mig, om vi har tagit emot ordet om hoppet i Kristus Jesus, så är det ett ord som har planterats här. Och det kommer att gå upp som en morgon. Det är den klara morgonstjärnan det här handlar om. Den morgonstjärnan som säger att snart så kommer ljuset, dagen, i full kraft. Men det är lätt att man blir helt fixerad vid mörkret, vid ondskan, vid det negativa. Tidens tecken, hörni, det är inte i första hand för att vi skrämmer upp varann, utan det är för att vi ska se att ljuset är på väg. Himlen kommer att komma ner, som det står, som en brud som är prydd för sin brudgum. Vi kommer att få möta Kristus. Om det sker i vår livstid, det vet vi inte, men vi vet att vi alltid är på väg. Den där sången vi sjöng, jag valde den. Nu ska vi göra något som jag aldrig har gjort förut. Jag ska sjunga en sång som jag aldrig har sjungit själv. Och med det
det vill jag avsluta min predikan här. Vi sjöng ju den fina sången om när den evigt klara morgon gryr. Jag har länge längtat efter att hitta ett nytt språk för framtidshoppet för oss som kristna. Och jag hittade i den norska översättningen av den här sången, som har en fantastisk slutmening på varje vers. Jag vill lytte efter lydet av hans trinn. Jag vill lyssna efter ljudet av hans steg. När han kommer. När Jesus kommer. Istället för att lyssna efter allt det där andra bullret och dånet och det som skrämmer, så kan vi börja lyssna efter ljudet av att han som kommer för att upprätta oss, han är på väg. Det finns tecken i naturen. Det finns tecken i historien. Det finns tecken i våra hjärtan. Det finns tecken som säger att han är på väg. Vi har hört hans steg på jorden i historien när han vandrade här för 2000 år sedan. Och det är fortfarande så att de gav så starkt intryck så de fortsätter att eka. Och det kommer en dag när han på nytt sätter sin fot på Oljeberget. Mm-hmm. Jag gjorde en egen översättning av den här sången. Nu kommer den. Gode Gud, hjälp mig. Jag tar den långsamt så ni hör varje ord. När han började sin vandring på ett hörn av våran jord, då sjöng änglar att han kom med frid och fred. Ja, det stämde när han talade, ja, även när han teg. Ja, det fanns i själva ljudet av hans steg. När han satte sina fötter på en bit av våran jord, fick vi höra att han kom med fred och fred. Det var just en variant på samma. På hans vandring emot korset var det kärleken som drev. Jag vill lyssna efter ljudet av hans steg. Ja, han kommer, Jesus kommer. Fikonträdet lovar sommar. Ropa ut så ingen somnar. Låt oss lyssna efter ljudet av hans steg, för han är på väg. Jag har följt honom på vandring i det vackra Galileen, till Jerusalem, den staden där han led. Till den ångestfyllda trädgården där svetten blev till blod. Jag har lyssnat efter ljudet av hans steg. Ja, han kommer, Jesus kommer. Fikonträdet lovar, lovar sommar. Ropa ut så ingen somnar. Låt oss lyssna efter ljudet av hans steg. En vers till. Det ser hopplöst ut i världen. Inte mycket verkar helt. Och man frestas att bli uppgiven och feg. Men nu ryktas det att räddaren är närmare än vi tror. Jag vill lyssna efter ljudet av hans steg. Och nu har jag gjort en ny refräng här. Och jag är inte säker på Karina som är tveksam ut när jag sjöng den. Här kommer den. Jesus kommer, Jesus kommer. Mitt i dånet utav bomber och marscherande kolonner. Jag vill lyssna efter ljudet av hans steg. Vi tar den första refrängen som var lite mer positiv. Eller hur? Ja, han kommer, Jesus kommer. Fikonträd lovar sommar. Lån då var högt så ingen sommar.
Låt oss lyssna efter ljudet av hans steg. Amen. Herre, vi tackar dig för ditt ord om upprättelse. Tack för att varje människa, Herre, varje förkrossad människa, varje kränkt människa, varje människa som har blivit utsatt för något som stigmatiserat och märkt den här personen. Tack för att du kommer med din himmelska märkpenna och skriver om bokstäverna till huvudprydnad istället för aska. Herre, jag ber dig. Jag ber dig av hela hjärtat. Jag ber dig, Herre, för också för vårt land, för vår värld, som det har betts under den här veckan, Herre. Herre, låt oss bära hoppets budskap. Oavsett vad vi kommer att få gå igenom, tackar vi dig för att det sista ordet inte kommer att bli sagt av Putin eller någon annan potentat. Det sista ordet har du själv. Och det kommer att vara ett evangelium om upprättelse för mänsklighet och för skapelsen. Vi prisar ditt namn i Jesu namn. Det går en väg mot framtiden, hörrni. Ska vi sjunga? Den har många av er nog hört eller sjungit med i. Carina börjar. Skaran klädd i vitt, dess blod har tvättat skaran ren och gett oss del i frälsningen. Och Kristus helar varje sår och stilla torkar varje tår. Han mättar hunger, släcker törst, visa den kärlek som är störst. Vi sjunger ära till ditt namn för frälsningen du åt oss vann. Och hela himlen stämmer in, all makt och härlighet är din. Den här sången, den kom till hemma hos min svärmor. Hon, sedan många år så ligger hon bunden i sin säng efter en drabbats av en väldigt svår Parkinson. Och hon kommer i princip inte upp ur sängen. Men hon är med på noterna, särskilt de himmelska. Och jag satt vid pianot i rummet intill och
hade läst de här texterna om den stora vita skaran. Ni vet, en av Uppenbarelsebokens stora tillfällen när lovsången bryter fram där inför tronen, och när man får liksom någon slags facit på allt elände, när askan är borta och högtidsdräkten är på och huvudbryd och allt det där. Och jag satt där och formulerade mig lite enkelt, och så sjöng jag den här melodin, och så hör jag med sin med svaga rösten så ropar svärmor: fortsätt att sjung, fortsätt att sjung, den där sången har något. Den där sången har något sång. Och jag fortsatte och skrev den färdigt. Fick lite hjälp på slutet också, så den blev ännu bättre. Men nu sjunger vi den tillsammans. Men nu är vi änglarna som stämmer in i sången ifrån jorden. Jag tycker det är en underbar bit i den där. Och sen står vi upp och så sjunger vi. Vi sjunger ära till Guds land. Ni får gärna stå nu också. Och alla änglar faller ner, förundras över vad de ser, och skaran växer sång till mer, och sången stiger mer och segern som han åt oss vann. Och hela himlen sjunger ut, all makt och ära tillhör Gud. Vi sjunger ära till Guds land för segern som han åt oss vann. Och hela framtiden, det hörs en sång från himmelen. Kommer en enkel inbjudan till bönetältet. Den sista gången denna konferens. Så ta vara på den möjligheten. När du nu har hört ett budskap ifrån nådens tron. Förebedjare, gå in. Och så välkomnar vi dit. Så tar vi lite mer information längre fram. En sång till. Ska vi sjunga en sång om överlåtelse av våra liv? Att tjäna dig är min vilja, att få höra din röst min bön, att vittna om dig mitt uppdrag, att få möta dig blir min lön. Jesus, det liv jag äger ger jag nu åt dig. Det är ändå så lite mot vad du gjort. Ska vi stå upp igen och så sjunger vi det här då? Vägen till tältet och förbönen, den står öppen en stund till. Ni vill ändå inte gå ut i regnet, så då ta vara på den här stunden inför Guds ansikte. Välkommen.
Att tjäna dig är min vilja, att få höra din röst min bön, att vittna om dig mitt uppdrag, att få möta dig. Kärlekens tvingande krav fann du en verklig frihet som en Kristi Jesus slav. Ja, du bad om kraft för striden, du bad om hjälp och råd, du lärde dig med tiden att få tjäna är bara nåd. Att tjäna dig är min vilja, att få höra din röst vittna om dig mitt uppdrag, att få möta dig blir min lön. Jesus, det liv jag äger, det ger jag nu åt dig. Det är ändå så vi står på helig mark och avgörandet är ditt, var och en. Ingen kan svara för någon annan. Jag vill så här enkelt då tacka så otroligt mycket. Så fascinerande det här gudstjänsten har varit i ödmjukhetens ande. Gud ger dig ödmjuka nåd. Kom ihåg det. Och vår passionerade pensionärer. Det fungerar. Det fortsätter vi med. Ska bara, innan vi delar välsignelsen också. Den här tavlan har stått här i fuktet hela veckan. Vi har en ekumenisk resa 3 september. Läs gärna på detta. Och du ska anmäla dig före 23 augusti. Och det är bilar som gäller. Och här finns lister till namn. Så ses vi på Broddetorp 24-27 augusti och har gemenskapsvecka. Och nu är anmälan och allt på Släppmissionens hemsida. Välkomna! Vi hörde att på bokbordet där borta så finns CD. Köpa? Ja, just det. Det har vi glömt. Men det finns många av de här sångerna, Röda tråden och åt himlens håll och lite så. Och det går en väg mot framtiden. Ja. Han talar om röda tråden, trasmattans ränder, en missionärs berättelse, ligger på bokbordet. Köp den med dig hem, en intressant levnadsskildring av en missionär. Ja, ska vi ta någon mer sång eller hur sa vi? Och kan ni stå upp medan de sjunger? Nej, jag tror... Ja, den är lite långsam. Och så, ja. Men ni får sjunga med så ni kommer inte att somna. Det lovar vi. Det känns gott att få verkligen få skicka med just det här ordet.
att ni får känna er burna. Ni får känna er burna. I morse så när jag kom in efter frukost så hade en liten fågel kommit in och då passade väl den här sången egentligen. Alltså jag blev ju alldeles förtvivlad, för jag har varit med om det där förut och det var inte så lätt att få ut en fågel. Men vi fick ut den till slut. Och oj, bara den inte är död. Men när den kom ut i luften så flög den iväg. Så underbart att se. Och den bilden, den är fantastisk. Och det är lite det som du har i den här sången. Tre bilder om att vara buren. Alla är från havet, det har ni inte alla, men det kan lika vara från slätt. Som en båt på ett bråddjupt hav. Som en båt på ett bråddjupt hav. Är du buren, buren. Du är buren av Guds mäktiga hand. Som ett hus som är byggt på ett berg. Som ett hus som är byggt på ett berg. Är du buren, du är buren. Du är buren av Guds mäktiga hand. Den kan ni sjunga med. Ja, du är buren. Du är buren. Du är buren av Guds mäktiga hand. Som en fågel som lyfter mot vind. Som en fågel som lyfter mot vind. Är du buren, buren. Du är buren av Guds mäktiga hand. Ja, du är buren, du är buren. Du är buren av Guds mäktiga hand. För Gud är en klippa som bär under storm. Och nåden i Kristus är djup som ett hav. Och anden är vinden som lyfter och bär. Därför är du buren. Som en båt på ett bråddjupt hav. Som ett hus som är byggt på ett berg. Och som den där fågeln som lyfter mot vind. Är du buren, buren. Du är buren av Guds mäktiga försvann. Eller ja. De här vännerna har jag inte träffat så här förut, men det känns syskonskapet så tydligt. Och jag vågar säga välkommen tillbaka till slätten i något sammanhang. Vi ska dela Herrens välsignelse och ha med oss ut i uppdraget. Och jag vågar inte säga, de gav lite olika upplysningar om lunchtid här. Men vi brukar äta 12:30, men jag väntar lite grann på information om det är klart eller inte.
Men ni kanske vill ut och få regn över er då. Vi delar Herrens välsignelse. Herre, välsigna oss och bevara oss. Herre, låt ditt ansikte lysa över oss och var oss nådig. Herren, vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen, amen. Nisse, ser du någon information därifrån? Är vi välkomna nu? Gode Gud, välsigna maten. Amen. Välkomna dit. Glöm inte Bonnabibeln om det finns någon kvar. Ja.